Här i den här uppgiften så är då frågan, är triangeln rätvinklig? Och då har jag de här sidorna. Och då är det så här att om triangeln är rätvinklig gäller Pythagoras sats. Som ser ut så här då. A i kvadrat plus B i kvadrat lika med C i kvadrat. Så då undersöker vi vänstersidan, alltså vänsterledet lika med A i kvadrat plus B i kvadrat. Och där är det de två kortare sidorna som jag ska sätta in här. Och det här kan jag låta vara mitt A och det där är mitt B. Det där är min längsta sida, så det där är mitt C. Så då undersöker jag då 55 i kvadrat plus 132 i kvadrat. Vad blir det då? 55 i kvadrat plus 132 i kvadrat. Det blir 20449. Så 20449. Sedan tittar jag på högerledet. Det är då C i kvadrat. Vad är det? Jo, 153 i kvadrat. 153 i kvadrat. Och det blir då 23409. Vänsterledet är inte lika med högerledet, vilket medför att triangeln är inte rätvinklig. Så, för då hade Pythagoras sats gällt.